Startbilen rullar, dags för lopp 2, V65, avdelning 2, lopp 2 som är ett storlopp. 10 ekipage är på väg mot start. Och ekipagen med 100 meter kvar till start. Och vi ger iväg. Öppnar snabbt och gör 3 Lady LS 7 Carmula 1, galopp för 2 To the Moon and Back. Vi har galopp för 12 Christine Lilly, galopp 5 Ohara Garbo, även för 11 Siri Kit. Där framme så är det 3 Lady LS följs av 7 Carmula 1, tredje 6 Tipsy Face, sedan på innen ett Wonders Caviar utvändigt 4 Mil Alba. Upp till 500 meter, kilometertiden 13,0. Med 3 Lady LS i ledningen, ekipagen med 1500 meter till mål i ryggen. 7 Carmula 1, tredje inner, ett Wonders Caviar. Där som första häst i andra spår, 6 Tipsy Face har bjudit rygg till 4 Mil Alba. Med där bakom i andra spår 9 Miss Point. Med några längder 3 Lady LS. Hon kommer upp till passeringen för 1000 meter. Diskvalificerad häst med 5 och Hara Garbo, Peter Strömberg. Diskvalificerad häst med 5. Kilometertiden 16,5 med 3 Lady LS i ledningen. Vi är nu ute på slutrundan. 3 Lady LS, 6 Tipsy Face i andra spår, där bakom 4 Mil Alba. Med i ledarryggen 7 Carmula 1 på innerspår, även ett Wonders Caviar längst bak i klungan 9 Miss Point. 3 Lady LS, 6 Tipsy Face på utsidan, liten lucka hade blivit till 7 Carmula 1, utvändig 4 Mil Alba. Här med 500 meter till mål in i svängen. 3 Lady LS utvändigt, 6 Tipsy Face, 9 Miss Point provar en bit ner. Hon har dock några längder fram till ledande 3 Lady LS som har en dryg längd till utvändig 6 Tipsy Face. Där som tredje 4 Mil Alba. 3 Lady LS, 6 Tipsy Face. 6 Tipsy Face kopplar ett grepp här den sista biten tillsammans med André Eklund. 6 Tipsy Face.